Snart blommar den här skånska rapsen och då har humlorna fullt upp med pollinering. Och just vallhumlan älskar det skånska slättlandskapet. Men i England är den utrotad och det är därför brittiska forskare nu ska komma hit för att ta 100 vallhumledrottningar och ta med dem till England. 100 låter för mig som väldigt mycket, så säger jag då. Det gör den. Men med tanke på att arten så sent som för 6-7 år sedan har varit på rödlistan. Men all insamling av växter och djur, så säger jag, i den här typen av sammanhang, den bör man ifrågasätta, så säger jag, lämpligheten i det. Och humlorna är generellt en art, så säger jag, som man måste ta största hänsyn till. Först befarades att britterna bara skulle komma och plocka humlorna och upprördheten var stor. Men nu visade det sig att de har fått tillstånd av Jordbruksverket. Oavsett tillstånd så är Lars-Åke Jansson från Naturhistoriska riksmuseet upprörd. Ja, vill det sig illa så kan det ju ha oerhört negativa konsekvenser för just vallhumlan. Men är det nu så att den finns över ett lite splittrat område eller med koncentrationer en här och en där, och man ger sig på ett stort område där det är koncentrerat och fångar in de här på ett lite felaktigt sätt, då kan man ju förstöra den lokala populationen och då kan det bli kraschet av det hela. På Jordbruksverket menar man att detta är ett seriöst forskningsprojekt och att populationen inte är hotad. Men Lars-Åke Jansson höjer ett varningens finger. Det är alltså bara humledrottningar eller honor då som är parade förra året som finns just nu. Alltså alla arbetare, alla hannar, de dog i höstas. Så att varje individ av de här arterna som vi ser idag kan generera kanske 500 000 nya individer, lite beroende på hur sommaren kommer att vara. Så därför är de oerhört viktiga att ha kvar i det svenska landskapet.